Välkomna till den här lektionen. Här ska vi titta på mönstret Strategy genom att titta på projektet Bouncing Balls. Så då behöver vi ladda ner det här projektet. Vi kommer köra det här och se så vi förstår hur det är. Vi går igenom alla klasserna. Sen kommer vi se att det finns ett designproblem i den här koden. Och så ska vi försöka åtgärda det genom att använda designmönstret Strategy. Och vi kommer in på de här sakerna medan vi går igenom. Så jag har laddat ner den här zip-filen. Och det, i zip-filen finns det då en katalog som heter Bouncing Balls. Så jag lägger in den i min source-katalog. Och här finns då alla filerna. Jag arbetar i Eclipse, men ni kan ju använda vilken editor ni vill. Öppnar jag alla de här så ska vi gå igenom dem. Men vi börjar med att testköra det här programmet då. Och det vi ser här helt enkelt är att det är en massa bollar som studsar omkring. De studsar på väggarna och de studsar på varandra när de krockar. Och man ser också att det händer lite olika saker. Vissa av de här blir hela tiden mindre. Vissa blir ljusare. Vissa blir mörkare. Så vi tittar lite på den här koden. Så vi kan ju börja i main här. Som helt enkelt skapar en instans av Bouncing Ball GUI. Och väljer att vi ska kunna se den. GUI har en instansvariabel i form av en paint surface som vi kommer titta närmare på. Konstruktor som initierar massa saker, inga konstigheter. I add balls så skapar vi en lista och så fyller vi den med ett antal bollar. Då har vi här diminishing darker ball och faster brighter ball. Och de får in en massa properties som är en massa siffror här och en färg ser vi. Och sen skickar vi hela den här listan till våran paint surface. Och sen så skapar vi en timer som var tionde millisekund anropar update på våran surface. Då hoppar vi vidare till våran paint surface. Och den har ju då helt enkelt de här bollarna här i en datastruktur. Vi tar in dem här. Vi har en paint-metod som vi overridar. I den så anropar vi lite metoder här. Vi rensar bakgrunden och sen anropar vi paint för våra egna bollar. Så clear background, helt enkelt det den gör är ju att göra hela bakgrunden vit. Och i update så loopar vi igenom alla våra bollar, anropar move för alla bollar. Sen loopar vi igenom dem en gång till och så kollar vi vilka bollar som krockar med vilka andra bollar. Och sen anropar vi repaint och så gör systemet lite saker och sen kommer systemet anropa paint åt oss. Så då kanske vi går vidare till boll här då. En sån här boll som hoppar omkring på skärmen. Den har ett antal properties. Den kommer vi titta lite närmare på också. I paint, inga konstigheter. Den ritar ut den här som en oval med samma höjd och bredd, alltså det blir en cirkel. I move-metoden så hämtar vi de här sakerna från properties, alltså våra x- och y-koordinater som bestämmer vart vi är. Till dem adderar vi vår riktning i x- och y-leda.
Sen kollar vi om vi har träffat en vertikal sida. Och har vi det så ändrar vi ju utifrån den här vi eller ändrar vi om riktningen var positiv sätter vi den till negativ och var den negativ så sätter vi den till positiv. Alltså vi studsar mot väggen. Och sen den horisontella, alltså upp och nere, samma sak där. Alltså var vår riktning i y-led negativ så sätter vi den till positiv och tvärtom. Och ser vi att vi även anropar vidare till vertical bounce och horizontal bounce. Och så har vi då check collision. Så det vi gör då är att vi får in en lista med bollar. Vi loopar igenom den listan och så kollar vi om vi har kolliderat med den. Då anropar vi metoden do collision och sen anropar vi was hit också hos både oss själva och den andra bollen. Och de här är mer kontroller bara om vi har krockat med de här sidorna. Och inte helt snyggt kanske, ser vi att det är hårdkodat storleken på det här fönstret. Men det är inte det vi behöver fokusera på här. För att se om två bollar har träffat varann så kör vi helt enkelt Pythagoras sats. Och sen så kollar vi när vi får fram det här avståndet då, om det är så att de här två bollarna överlappar varann på något sätt. I do collision, om två bollar träffar varann, så vill vi ju invertera både riktningen i x och y-led för både den här bollen och den andra bollen. Och så har vi tre stycken abstrakta metoder som vi såg anropades i metoder vi har tittat på. Då. Alltså extra saker som ska hända om vi träffar en vertikal vägg, om vi träffar en horisontell vägg, om vi träffades av en annan boll. Och de här då definieras sen i de specifika klasserna som ärver från den här. Men vi tittar lite igen på ball properties först. Och det är en enkel klass bara som har massa data. X och y-koordinater, riktning i x och y-led, våran diameter och våran färg. Och här ser vi en sak då, om vi har tittat i alla andra klasser så här långt så har vi ju namngett instansvariablerna med att prefixa dem med ett underscore. Men när vi såg i ball properties ser vi att de här inte är prefixade och det är helt enkelt för att de här är publika. Alltså den här klassen har inga getters och setters utan vi arbetar direkt mot instansvariablerna. Och då väljer vi att inte prefixa dem på något sätt, om vi nu har valt att prefixa i övrigt. Och det viktiga där är ju att vi har en konsekvent namnsättning. Sen vilken typ av namnsättning vi väljer är inte lika viktigt. Och här skulle man kunna ha lite olika åsikter om det här är bra eller dåligt. Jag tycker så att när vi har klasser som enbart har en massa data på det sättet, inte har någon egen funktionalitet, inte utför någonting på den här datan, då kan vi lika gärna ha dem som publika. Alltså om alternativet hade varit att ha getters och setters för alla de här. Vi tittar på några konkreta bollar och då har vi då en diminishing darker ball. Och då förstår vi från namnet att den kanske minskar i storlek och blir mörkare. Och då ser vi att den implementerar de här abstrakta metoderna. Så om vi krockar med en vägg eller krockar med taket eller botten så kommer vi minska storleken på bollen. Och vi såg att det var vissa bollar som bara blev mindre och mindre. Och träffar vi en annan boll, då kommer vi sätta vår färg och bli lite mörkare. Om vi istället tittar på faster, brighter ball,
så ser vi ju det att om den krockar med en sida eller med tak eller golv eller man skulle säga, så kommer vi i princip göra den snabbare. Men vi vill inte göra den så snabb så att den bara hoppar runt så vi inte ser den. Så vi har ändå en gräns för när vi inte gör den här snabbare mer. Och så vill vi kolla då helt enkelt om riktningen är positiv eller negativ. Alltså ska vi öka den eller ska vi minska den? Båda de här är ju en hastighetsökning. Och om vi träffar en annan boll så gör vi istället vår färg ljusare. Och det här är ju egentligen redan nu ett designmönster som vi kommer komma till senare i kursen. Men den här implementationen som finns här är ju inte helt ideal. För vad kommer nu hända om vi till exempel vill ha en boll som är diminishing brighter eller diminishing faster? Eller vi har kombinationer helt enkelt av de här två vi har nu. Då kommer vi få flera nya subklasser hela tiden. Och det kommer ju betyda att vi får en hel del duplicerad kod. Och det är ju inte önskvärt här. Eller det är väl aldrig önskvärt att vi har duplicerad kod. Så istället vill vi då försöka bryta ut det här beteendet som gör det enklare att vi ska kunna skapa flera olika kombinationer av det här utan att vi ska behöva duplicera koden. Så då kör vi väl helt enkelt igång med det och skriver om den här koden. Så vi kommer ju behöva ha lite nya klasser. Vi kommer ju behöva ha någon typ av strategi då, alltså ett interface för våra strategier. Och den skulle kunna heta kanske Ball Strategy. Det som är så finurligt med nya editorer, det är ju att det är så lätt att ändra sådana efteråt. Så vi kan ju ta ett namn här och märker vi att det här kanske inte var det bästa namnet, så är det inga problem heller. Och den behöver ju ha en metod. Och vad bör den heta? Alltså den ska kunna utföra en strategi. Och den här strategin skulle kunna vara att vi vill göra en boll ljusare, mörkare, snabbare, kanske långsammare om vi vill lägga till nya saker. Och då vill vi ha något ganska generiskt namn här. Kanske den här nackdelen att det blir lite... Nej, det är ju ett interface. Vi vill inte ha någon implementation på den här. Och för att den här strategin ska kunna göra de här sakerna på bollarna så behöver vi ju då ta in några. Då hade vi ju den här ball properties som redan nu ball hade. Och här lagras ju x och y-koordinater, riktningen, diametern, färgen. De sakerna som vi förmodligen vill manipulera. Så att då vill vi säkert ta in ett sånt objekt i den här metoden. Vi provar så. Och så behöver vi ha klasser som implementerar de här strategierna. Och då borde vi ju helt enkelt kunna knycka mycket av den koden från de här redan. Så helt enkelt, här har vi en diminishing darker ball. Om vi då har en
darker strategy så borde det vara den här koden vi vill knycka. Så vi skapar helt enkelt en ny klass. Som ska implementera ball strategy. Och i den... nu hade vi till och med samma namn här, så att vi, det var att koden bara funkar rakt av här. Nu har vi inte skrivit någon kommentar för den här än, men det kommer vi göra sen när vi har lite bättre koll på vad den här är. Och det är ju snyggt då att vi visar här tydligt att den här metoden finns deklarerad i ett interface som vi implementerar. Alternativt hade ju varit att den här säger att vi overridar en metod som finns implementerad i en klass som vi ärver ifrån. Det här kommer ju betyda att vi hänvisar till den helt enkelt när det gäller till exempel kommentarer. Men det blir ju ännu tydligare om vi dessutom ärver ner kommentarerna. Så att om vi genererar dokumentation för den här klassen, så kommer vi då få med kommentarerna för den här metoden från Ball Strategy. Det tycker jag är trevligt. Det här verkar ju funka superbra. Vi fortsätter bara här då. Nu har vi gjort då våran darker strategy, och då hade vi väl också en som var brighter, va? Och då är det väl den markerad, eller hade vi varit den vi... Nej. I våran brighter strategy så lägger vi helt enkelt in det. I ett rasande tempo har vi lagt till, eller kanske än så länge har vi inte lagt till någon funktionalitet, men vi har jobbar mot att göra det enklare att lägga till ny funktionalitet. Vad hade vi mer? Nu har vi gjort darker och brighter. Då har vi faster och diminishing kvar, va? De här sakerna kan vi egentligen ange när vi skapar klassen, men det går ju lika fort så här. Våran faster, den borde vi då kunna knycka från den här, faster brighter. Men nu blev ju problemet här, ja, just det. Det beror ju lite grann på vilken sida vi krockar med. För det vet vi ju inte. Hur ska vi lösa det då? Om vi börjar med att bara ta det här. Det här är ju om vi krockar med en vertikal sida, så blir vi snabbare. Hur skulle vi kunna lösa det då? Vi skulle kunna ta in någon typ av variabel som skulle berätta om vi har krockat på en kant eller i taket. Men det blir väldigt opraktiskt, för vi vill ju, den här måste ju vara lika för alla våra strategier.
Lägger vi till en ny parameter så skulle den bara vara relevant för vissa av de här strategierna. Så den enklaste lösningen på det här nu det är att vi kanske inte gör en faster strategi. Generellt, eller blir det lite onödigt duplicerad kod? Om vi gör helt enkelt en som är faster, alltså en vertical faster strategy blir det här istället. Vi provar det får vi se. Och då behöver vi ha en horizontal faster strategy också. Då knycker vi koden från den metoden. Och vi tycker det blir lite snyggare om vi kör inherit doc på den här också. Då har vi gjort snabbare, ljusare, mörkare. Och då hade vi kvar diminishing, ja. Den här. Så då kör vi en sån strategy också. En diminishing strategy. Som också får implementera ball strategy. Och så kopierar vi in det helt enkelt. Och lägger till inherit doc. Så nu har vi skapat massor med strategier, men om vi kör programmet nu här så är det ju ingen skillnad. De här strategierna används ju inte, utan det är fortfarande den här faster, brighter ball och diminishing darker ball som används. Så det behöver vi ändra. Så här kommer vi behöva ändra lite kod. För som det är nu då, så är ju ball en abstrakt klass som har en hel del funktionalitet. Och sen har den tre stycken abstrakta metoder som anropas för att göra en del av det här beteendet. Då. Men nu kommer vi istället vilja ha strategier som gör de här. Då. Så då kommer vi vilja ha dem som instansvariabler här. Alltså varje boll har ett antal strategier. Och då vill vi kanske ha en strategi för varje sån här metod som fanns här. Då. Alltså en strategi för vad händer om vi träffar en annan boll. En strategi för vad som händer om vi krockar horisontellt, alltså med en kant. Och en strategi för vad som händer om vi träffar en vägg eller golv här. Då. Så då skulle den kunna heta typ hit, strategy. Vertical bounce strategy och en horizontal bounce strategy. Och då behöver vi ta in dem i våran konstruktor också då.
Och så behöver vi helt enkelt tilldela de här till våra instansvariabler. Så hit strategy blir lika med hit strategy. Och här är det ju ganska smidigt att man har prefixat då. Så behöver vi inte använda this eller någonting, utan det är lätt för editorn direkt förstår vilken som är vår instansvariabel och vilken som är parametern i det här fallet då, fast de heter egentligen precis samma sak. Hoppsan. Så, nu kommer våran boll att ta in de här strategierna. Vi har strategierna här. Så borde vi helt enkelt kunna göra de här inte abstrakta längre. Så gör vi de här private då istället, va? Och så får vi då helt enkelt lämna in, lägga till. Så då blir det ju helt enkelt vertical bounce strategy. Och då hade vi den en metod som heter perform strategy. Och vi tar in den där våran ball property som parameter. Och i horizontal bounce kör vi då helt enkelt liknande. Och till sist i våran hit-metod så kör vi då hit-strategy. Så att nu behöver vi inte längre våran diminishing darker ball och våran faster brighter ball. Utan vi kommer istället lägga in funktionalitet i de här. Men vi skapar ju inte de här någonstans. Men nu har vi förberett för att vi ska kunna göra det. Och vart skapas alla de här då? De skapades väl i var det våran paint surface? Nej, den fick in dem. Det var ju i vårat GUI här. Så istället för att göra en diminishing darker ball så kommer vi helt enkelt bara göra bollar istället då. Men vi behöver skicka in många fler parametrar till konstruktorna. Och det första var väl en hit strategy. Så nu ska vi se vad var det här. Det här var en diminishing darker ball. Så den gamla funktionaliteten för den var att när vi minskar när vi träffar sidorna och vill bli mörkare när vi träffar en annan boll. Så då kör vi ju då en kör in en darker strategy för våran hit strategy och sen kör vi då diminishing strategy när vi träffar en kant och vi kör ju även diminishing strategy när vi träffar en vägg. Och nu klagar den här att säga att vi kan inte göra instanser av ball. Då har vi helt enkelt glömt bort och ta bort att den ska vara. Den är ju inte längre abstrakt. Så då är det inte konstigt att den säger det. Och så nu vill vi, då är vi lite lata och kopiera den här och ändra tror jag bara. Vill vi göra en faster
Ja, fast vi vill ju ha kvar de här properties, ja. Vi kanske mer gör det här bara, kan vi sen bara ändra namn på de olika strategierna. Det här ska ju vara faster, brighter ball. Oj. Så då istället för en darker här så ska vi ha faster. Och istället för diminishing så ska vi ha... Visst var det så? Vad gjorde faster, brighter ball? Den blev snabbare när den krockade med kanter och den blev brighter när den träffade. Det var ju inte alls så som jag gjorde här nu då. Så när den träffade så ska den bli brighter istället då. Och istället när den träffade en count så ska vi ju då ha en Vertical Faster Strategy och en Horizontal Faster Strategy. Och för nästa, den skulle också vara en Faster Brighter Ball. Så då ska vi ha samma strategier för den. Nästa var också en faster, brighter ball. Så det blir ju samma sak där. Och den sista är en diminishing darker ball. Så då knycker vi istället det vi hade längst upp här. Så, då har vi gjort nya strategier. Vi använder oss av de nya strategierna. Kommer det här nu funka? Vi får ju compliance-fel nu på diminishing och faster ball. De kommer vi inte längre använda. Så om vi kör programmet nu så borde det vara att det gör samma sak som den gjorde när vi körde programmet i början. Och nu kommer ni säkert inte ihåg exakt hur det såg ut. Men det känns väl rimligt att den gör det. För vi kommer ihåg då att även då var det ju den svarta och den gula som var kvar medan de andra blir mindre och mindre. Man ser att de krockar fortfarande på dem. Och sen är det lite spännande, verkar som, hur den här metoden ljusar, hur det funkar. Ibland så kommer den fram ju igen. Så det funkade helt enkelt. Och vi skulle väl kunna tycka att det var någon nackdel att den här vart lite bökigare. Alltså det vart ju en längre när vi deklarerar de här. Men vi får ju så mycket mer flexibel kod. Vi kan ta bort då diminishing darker och faster brighter. Och fördelen med det här nu då, det är ju helt enkelt att vi kan variera de här så mycket lättare. Tidigare fanns det ju bara två olika alternativ. Nu har vi ju massor med olika. Vi skulle ju kunna till exempel ha en som blir mörkare när den träffas, men den blir ljusare när den träffar en vägg till exempel. Eller vi skulle kunna ha någonting sånt här, den blir mörkare. Nu, om det bara är små nyansskillnader kanske vi inte märker det. Den blir mörkare när den träffar en kant. Och när den blir ljusare när den träffar en sidkant. Den blir mörkare när den träffar upp och nere.
Och den blir vertikalt snabbare när den träffar en annan boll. Sådana här lite roliga saker. Vi kan kombinera dem hur vi vill. Nu ska vi se. Det är den gula väl här. Eller har vi flera gula? Ja, det är ju en som börjar som gul, sen en annan som blir lite gul. Är det den orange eller? Ja, för nu märker vi ju, det är en klar skillnad mot för tidigare här, ja. Hur? Så det kan vi absolut roa oss med. Trevligt! Men vi är inte helt färdiga med de här, utan vi måste ju se då. Här är det ju inga problem, vi får inga ändringar i kommentarer. Sen kan vi kanske tycka det egentligen varit lite onödigt här. Nu har vi tre stycken metoder som bara innehåller ett annat metodanrop. Vi kanske istället kan lägga in det där de här metoderna anropas istället. Och vad har vi det då? Så istället för till exempel anropa was hit här så kan vi då anropa våran hit strategy direkt. Och vi måste också anropa den på den andra bollen då. Och eftersom de här är två stycken bollar så kan vi ju använda privata instansvariabler direkt från det här andra objektet också. Det är inga problem. Mer kanske ett problem att jag satte en punkt innan B. Men då heter ju inte den så, utan just det, då skickar vi in. Nej, den heter ju inte, den heter ju då ball properties. Eller heter den inte det? Den heter bara properties. Och så måste vi hämta den andra bollens properties och skicka in det till den. Och istället för att anropa vertical bounce så kör vi då helt enkelt vertical bounce strategy. Och istället för horizontal bounce så anropar vi horizontal bounce strategy. Då har vi väl byggt bort de här, va? Men kommentarer och liknande är ju inga konstigheter och funkar. Vi har ju dock inte kommenterat de här, så det behöver vi göra. Någonting sånt, kanske, eller? För här är det ju också svårt att ge en tydlig kommentar, för vi vill ju inte låsa in oss egentligen och säga vilket typ av beteende, för det ska ju kunna vara vad som helst. Någonting sånt. Kanske. Och här så säger jag förklarar vi ju i klassen då det som är specifikt.
vad är specifikt för den här? Jo, att den... hur formulerade vi oss här? Det kan ju vara bra att vi knycker den formuleringen. Så att vi är lite konsekventa. Kan vi vara lite mer lata att vi kopierar med oss hela den här och bara ändrar den lite igen. Så vertical faster strategy. Horizontal faster. Diminishing. Så, allting kopierat, allting kommenterat. Så fördelen med det här blir ju att vi kan kombinera de här strategierna lättare. Vi kan lägga till nya strategier utan att behöva ändra i befintlig kod. Alltså det vi behöver ändra när det gäller befintlig kod om vi lägger ner till nya strategier, det är ju där vi instansierar de här. Alltså här då. Men det är inte konstigt. Alltså någonstans måste vi köra new på de här och det blir där vi behöver göra ett tillägg. Alltså när vi skapar våra bollar. Men till exempel ball behöver vi inte känna till när det kommer nya strategier. Så bollarna kan börja bete sig på helt nya sätt utan att behöva göra någon ändring i klassen boll. Vilket är smidigt. Då tackar jag för mig.